Frihet är att få leva sitt liv efter eget huvud. Göra sina egna val och ta eget ansvar. Därför är friheten en förutsättning för ett lyckligt, harmoniskt och meningsfullt liv. Människor är olika. Vi har till exempel olika smak, intressen, förutsättningar, behov, drömmar, åsikter, tro, önskemål, preferenser, traditioner, käpphästar, hang-ups och nojor. Människor är olika. En storlek passar inte alla. Antingen accepterar man detta och låter människor leva i fred. Eller så bestämmer man uppifrån hur saker och ting ska vara. Oavsett om det passar de enskilda individerna eller ej. Redan för 2000 år sedan formulerades idén om att människan har naturliga rättigheter som liv, säkerhet och egendom. Denna princip är snarast en naturligt framvuxen konvention för civiliserad mänsklig samlevnad, våra olikheter till trots. Man skulle kunna säga att det handlar om att erbjuda människor ett önskat ömsesidigt tillstånd av fred, förutsägbarhet, tillit och grundläggande ordning. Att leva och låta leva. I ett frihetligt samhälle är det helt okej att bilda socialistiska arbetarkollektiv som äger sin arbetsplats. Den som vill få bo i skogen, leva ett grönt liv och pressa kottar på sprit. Folk får tro på vilka konstiga saker som helst, så länge de inte tvingar eller skadar andra. Mångfald och valfrihet råder. Tyvärr gäller inte de omvända. De flesta andra idéer inom politik och religion, de gör anspråk på att föreskriva hur samhället ska fungera och kräver i princip att alla ska göra på samma sätt, som de blir tillsagda. Och man är beredd att upprätthålla detta med tvång eller rent av våld, om så krävs. Jag tycker att det finns en viktig, närmast moralisk skillnad mellan dessa två förhållningssätt. Frihet, det är att slippa reduceras till ett redskap för andras vilja och önskningar. Samtidigt är människan en social varelse som tillsammans med andra bygger vårt samhälle. Vilket sker bäst i frihet, där individen får förverkliga sina idéer och visioner i frivilligt samarbete med andra. Vilket leder till spontan utveckling, byggd på erfarenhet och framåtskridande. Detta ger som regel mycket bättre resultat än när det bestäms uppifrån hur allt ska vara och hur alla ska göra. Frihet tillvaratar människors samlade kunskap istället för att ge makten till en ofta arrogant och inkompetent maktelit. Centralstyrning skapar många problem. Till exempel så kan man ju inte veta om staten har valt det bästa sättet att göra en sak om alla andra alternativ har uteslutits eller förbjuds. Centralstyrning leder till att alla tvingas göra på samma sätt istället för att låta individen välja bland många olika alternativ för att finna det som passar henne själv bäst. Centralstyrning, den kväver entreprenörskap, kreativitet, fri kultur och all skapande verksamhet som ju bygger på individuell frihet. För den som är frihetlig har samhället inget utopiskt slutmål. Istället är det en närmast evolutionär process i ständig rörelse och utveckling utifrån verkliga förhållanden istället för fixa politiska eller religiösa dogmer. Det är därför fria samhällen är överlägsna vad gäller välstånd, tillväxt,
utveckling och framåtskridande. Ändå röstar svenska folket på partier som vill minska individens frihet och som vill styra och ställa över alla andra. Ändå sväller statens makt på individens bekostnad. Och ändå tillåts EUs överstatliga centralstyrning breda ut sig. Och då går det som det går.